Du har till och med den berömda T-shirten. Ja. Hörrni, nu kanske det egentligen är smidigast att dela in oss efter fysiska attribut och längd. Jag tänker om Björn och Lasse. Ja, vi kan ska byta. Så, och så... Ja. Mi. Men du har snackat om riksantikvarieämbetet nu, Robert. Hallå, eller? Ja. Ja. Risk antikvitets... Vi sätter igång. Olle, jag tror vi tar det i två delar. Ja, ja, visst. Eller hur? Gör det precis som du vill. Vi sätter igång nu i alla fall. Jag avar och du säger om man bara lystrar. Ska jag säga det? Ja, vi kör på det. Agnes med låten Release Me från 2008. Du lyssnar på P4 Gotland. Klockan är 8:15. Det är måndag den 26 september och det har varit... En sprakande helg. Har det? Ja, det har det. Jag var ute igår. Det var helt fantastiskt fint väder. Det är så här, man vill ta fram kameran och knäppa allt som rör sig och syns. Mm, du fotograferar ju bara din hund, råkar jag veta. Men det finns mycket på Gotland. Inget fel på det. Det finns mycket på Gotland i övrigt att upptäcka. Och om man bara lystrar till det här begreppet, eller samlingsnamnet kan man säga, attackfoto, så tycker jag att det kan låta rätt så aggressivt. Mm, attackfoto, vad det du läste tidigare? Jag läste under en sån hashtag på Twitter helt enkelt, som svämmade över av bilder från just Gotland, och då blev jag lite nyfiken eftersom jag bor på Gotland och ville prata med några av dem, och då tänkte jag sådär, ja, men vi bjuder in ett par stycken, och så svarade Lars då att ja, men jag kommer nog själv förresten. Men nu dök de allihopa upp, känns det som, i alla fall fyra stycken som här. Det är 21 Olander, och så har vi Annika Eriksson, Björn Falkevik och så då Lasse Lundqvist. Välkomna hit allihopa. Tack så mycket. Det blev lite som en attack in här i studion faktiskt, ja. Måste jag säga. Oh. Är det så här ni jobbar? Att ni kommer alla på en gång? Ja, det kan man säga. Det är bara klick. Det är liksom ett av de temana vi har när vi är ute och fotar. Inte tänka så mycket, utan gå på känslan. Hörrni, vad är attackfoto för någonting? Tjejen, berätta, vad är det för någonting? Alltså, egentligen är det nog bättre att Lars berättar, eftersom det här var första året för mig och Björn som vi hängde på. Mm-hmm. Även om vi fotar mycket annars. Så att... back to the history, så är det Lars som får ta. Ja, jag är ju en av mammorna då. Det är jag, Jens Rydén, som hittade på det för, jag tror det var 2010 i slutet. Och vi hade hängt mycket ute på sociala medier och pratat foto och delat bilder och sådär. Så tänkte jag, vi kanske skulle träffas också och inte bara hålla på och dela på nätet. Så gjorde vi det. Träffades här på Gotland i mars 2011. Okej, och vad gjorde ni då? Ja, vi bestämde bara att vi skulle träffas här och ut och fota, umgås och ha trevligt. Så att... istället då för att ha pretentiösa teman och bestämma väldigt noga vad som skulle fotas. Och så. Ja, vi åker ut och fotar. Vi liksom bara attackfotar. Och sen har det rullat på lite grann att ni har åkt till flera platser. Du säger att det här är första gången du är med. Annika, du har varit med på någonting också tidigare. Ja, jag var med i våras i Stockholm. Okej. Det var första gången för mig. Och gick det till på samma sätt då? Att ni är en 15 personer som bara åker omkring i bilar och bara hoppar ut någonstans? Ja, just Stockholm då åkte vi faktiskt kommunalt, för det är enklast. Men annars så funkar det lite så, ja. Har alla stora teleobjektiv på magen, eller springer man runt med sin mobiltelefon? De flesta kanske har en stor kamera på magen, men det finns faktiskt några som bara fotar med mobilen mer eller mindre faktiskt. Hur var det i Stockholm då? Hur reagerade folk? Där är folk lite skeptiska ibland faktiskt. Så det varierar. Men de flesta är faktiskt bara glada. Om man bara berättar vad man håller på med så brukar folk faktiskt vilja vara med på bild. Men de är skeptiska, säger du. Handlar det om att bli fotograferade? Alltså? Vad har ni gjort? Har ni hoppat på folk, gotlänningar, nu i helgen? De som hoppar på oss, höll jag på. Nej då. Nej, men vi har ju varit ute och tittat på den fantastiska gotländska naturen och fotat varandra en hel del. Och sen när man träffar på folk, då knäpper man kanske något och så frågar man. Och så brukar det gå bra. Liksom. Det spexas en hel del också. Det är, ja. Någon av oss är lite akrobatiskt lag, kan man säga. Så det är lite stå på händer. Och, någon så. Av oss som är här i studion. Ja, typ i någon. Alla pekar på tjejen här. Tjejen, ja. Precis. Det kanske syns i det här flödet från attackfoto sen. Det är väldigt mycket bilder där jag är upp och ner på olika sätt. Och just nu så fångar Björn Falkevik dig med rörlig bild också. Vill ju avancera det här under attackfotomorgonen. Jag tänker bara så här. Nu är ni fyra stycken som är här. Hur många är ni som är med totalt sett ungefär, Lasse? Ja, om jag får gissa så ska jag tippa kanske totalt sett att det var 20-25 personer som deltagit genom åren. Det är 8:e tillfället nu då. Och det är folk från typ södra halvan av Sverige.
Så det kommer folk från lite olika håll. Mm. Och det är kanonkul. Häng kvar ett par minuter så pratar vi mer med er alldeles strax. Kanoners, vad roligt! Ja, verkligen. Titta där. Vad bra. Här ser du era namn här då. Så ja! Så du säger rätt. Nu lyckades du stå välja den. Det skulle ju vara ett i, inte ett i. Ja, jag ville bara kolla så att du hängde med. Jag visste ju att du skulle säga precis. Alltså, klockan är 20:08, det gäller att vara pigg och alert. Vi skrattar nu, men han säger alltid sådär. Så ja, liksom, ja, vi fattar. Det är som jag tycker det var svar på tal där. Snabbt. Han är skärmig. Ja, det är han. Ja, men det är han faktiskt. Det har jag fått höra många gånger. Ja, hur länge har ni varit gifta då? Så. Nej, men det är faktiskt bara nu sen ni... Ja, det är ju nu. Ja, det är inte länge. Nej, det är inte länge. Ja. Väldigt kort äktenskap. Men det har också sina... Det knakar ibland lite. Ja, jag vet, ja, men det, så, ja det gör det ju också. Det jobbigt var nykär. Men det jag ville säga med det, och det känns skönt att kunna ha en anledning att säga också, det är att du har inte haft ett problem med att jag vill vara fysisk med dig. Många som jag har träffat för första gången så masserar jag dem och sådär. Mm. Men du har inte haft problem med det alls. Utan, eller alltså, alls. Nu vet jag att du kan ha problem med det i vissa situationer också, speciellt för andra. Men du har ju ändå accepterat det. Så att jo, säga. Men absolut, absolut. Så, kör du ut det där live, Björn, eller? Nej. Det är Periscope. Ja, det har ju varit väldigt... Nu får ni redigera det istället. Bipa vissa delar av samtalet, helt enkelt. Det är ju oftast bäst när vi kör låtar och när vi är tysta. Ja, då är det bäst. Ja, och sen blir det lite mer så här vardagliga, ja. Kan man säga. Jag skulle lätt lyssna på en radiokanal som bara sänder det här mellansnacket som är när man har satt på en låt. Och sen så bara dör den efter 10 sekunder, ja. Så man tillbaka i mellansnacket. Man tonar den långsamt. Okej, men det är ju inte så... Det är, ni har varit på massor av olika platser. Mm. Men när ni är så många, ni kan inte åka runt i en buss bara. Det måste vara massa bilar som är inblandade och som åker runt. Ja, precis. Är det någon som bestämmer vad ni ska fota? Liksom? Är det så här, okej, Gotland, vi åker till Raukarna i Djurgården? Ja, precis. Nej, men det har väl varit lite så att den där vi är, den som bor där, brukar ofta vara lite så här värd. Liksom. Ja. Vi försöker göra så självorganiserat som någonsin går. Mm. Liksom. Så det inte blir en stor överbyggnad och massa trassel och jobb och sånt där. Sen undrar jag, ja, men alla... Är alla fotografer eller alla amatörfotografer eller vad? Alla är ju amatörfotografer utom en videoproducent då, ja. Som ja, lever på det på riktigt. Men i övrigt så är det avancerade amatörer kan man Hur säga. Hur har man då tid? Man tar ledigt helt enkelt. Man tar ledigt för det här. Det är du är på helger också. Ja, just det. Och så tar man en extra dag kanske före och efter. Mm. Ja, för Gotland är ju inte jättetillgängligt på det sättet. Ja, fast det blir det nu. Alltså, bokar man en flyg från Malmö och Göteborg kostar 1000 spänn fram och tillbaka. Så, Då får man vara ute ändå hyfsad tid. Lite planering. Fast det med amatör, alltså, missförstå inte ordet amatör i det här sammanhanget. Absolut det är inte. Jag menar ju inte. Vi lever inte på det. Amatörfotografer är mer de som inte jobbar med fotografer. Fritidsfotografer brukar jag säga. Av kärlek. Snarare än pengar. Har vi något från helgens skörd då? Bara vi kan spana på. Jag skickar någon länk på Twitter. För jag tänker, för det här är ju mer så, ni har ingen utställning direkt utan det är ju mer på sociala... Flickor finns det ju. Ja, Flickor. Det är den du menar. Nej. Utan ändå har lite tid. Ni är taggade där. Vi kör där om 20 sekunder igen. Så det är... Ja, men jag letar upp någonting här. Börja... Nu kommer alla bilderna på en och samma gång. Håll den gärna igång där. Ja, vi... Håll den där gärna igång. Håll den. Vi kör den nu. Bob Marley var det där och The Wailers med Redemption Song, men det är inte det ni hör i studion utan det är fotografer som har attackfotograferat på Gotland under helgen. De gör det ett par gånger per år, träffas ganska stort gäng och åker runt med sina kameror och attackfotograferar. Vilket låter väldigt spännande. Jag har Lasse Lundqvist Twitter feed uppe och så skulle jag hitta en bild så där, men han har ju sån otrolig attack liksom inställning till det här med bilder så att jag hittar den inte för det dyker upp så oerhört många inlägg och så där. Nu är det mest från ert besök här på P4 Gotland under morgonen. Och det är inte därför ni har åkt till Gotland för att liksom fotografera radiohuset. Vad har ni fångat i helgen för övrigt, Lasse? Jag har blivit solnedgångar. Mur. Lamm. Kossor. Landskap. Tjejen har stått på händer. Alla karaktärer i gänget, ja. Måste jag säga. Det är ju några såna här sköningar i det här gänget på 13 pers som dragit runt på södra Gotland.
Vi har ju fångat varandra ganska träffande, kan jag tycka. Mm. I peruker och utan peruker. Just det, hur mycket peruker har det varit i år. Sen har det varit en hel del, vi har faktiskt gjort en del fotouppdrag, vi var lite pretentiösa sådär. Mm. Så Jens Rydén då, en av initiativtagarna, gav oss upp fotouppgifter. Så han plockade ut ett antal sådana här kända nyhetsbilder som vi har recreatat då. Mm. Björn Falkevik står här och filmar hela tiden. Jag tänker på, det här handlar inte om utställningar direkt som ni gör med alla bilder som ni tar under en sån här träff. Vad händer med bilderna? Var kan man se dem? Alltså, först och främst är ju vi väldigt aktiva i sociala medier allihopa. Så att vi, det är mycket det här att jämföra, titta på varandras bilder och sen se det häftiga det här med att åka, liksom i det här fallet, 13 fotografer till samma ställe. Mm. Det är ju att du får 13 olika perspektiv på samma plats eller samma objekt. Och det är, och bara se det här, att få den inspirationen och se, ja, man kan ta en bild på det sättet också. Känner du att du har lärt dig någonting nu under helgen? Fruktansvärt mycket. Det är ju liksom så här, det är ju som en energikick. Liksom att få, bara få den här att, referensen till sig själv är jätteroligt. När jag tänker på hur ofta sker det egentligen att en grupp fotografer fotograferar precis samma objekt, när du säger det så, Björn. Det låter inte särskilt vanligt. Fotografer är ju väldigt ensamma människor egentligen. Mm-hmm. Det är ju någonting man gör själv, eller man går ut själv. Och i det här fallet är det ju liksom att få vara med ett gäng som också har tålamodet att vänta på varandra. För att normalt när man är ute och fotograferar så är det ju, man har familjen eller man har vänner. Och man får ju alltid den där kommentaren att, är du inte färdig snart? Mm. Men här är ju liksom grejen att vi är ute för det här. Så att vara på plats, vänta, det är ju jättelyxigt. Det låter ju nästan sektliknande. Har ni aldrig haft någon sån här osämja att det har uppstått någon form av konflikt i alla fall? Tjejen. Oj, nu har jag ju bara varit med i år, så att det är ju faktiskt bara några dagar jag har. Du är ny. Nej, det är väl lite mer så när man, om man tröttar på de andra så går man väl iväg på sin egen tur, liksom. Mm. Nej, vi har kämpat verkligen att bli lite osams och sådär, men vi har inte lyckats ännu, men Nej. Det kommer nog. Slutligen Annika Eriksson, du är också relativt ny här. Hur gör man om man känner att det här är någonting för mig? Det här skulle vara väldigt spännande, tycker jag, att vara med. Hur gick du med, så att säga? Alltså, som att jag är ganska mycket på sociala medier och gillar foto, så har jag ju följt massa med olika människor som gillar foto helt enkelt. Och sen så har man börjat prata på nätet och det ena ger det andra. Sådär. Och sen så är jag ju även aktiv i något som heter Fotosöndag. Där träffas man kanske inte, men man fotar i alla fall utifrån samma tema en gång i veckan. Och så man kommenterar varandras bilder och sådär. Jag har för att ge en bild hur det här när fyra bilar kommer inrullande till något ställe, så är det väldigt mycket så här. Tänker den här busslastet med japanska turister som stannar till. Det är den känslan man får när Attackfoto kommer in rullande. Och ser ni det under Gotland, så vet ni att det är under hashtaggen då Attackfoto Björn Falkevik bland andra som ligger bakom. Vi får säga resten av era namn efter låten. Ja, det är jättebra, suveränt. Jätteroligt. Tack så mycket. Tack så mycket. Jättemycket. Tack för att vi fick komma. Lite härlig energi i studion. Tack själv. Tack. Du verkar lycka dörr, Nicka. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack så mycket. Suveränt. Kan inte du knäppa en bild på dem? Jo, för fan. Fast ni skulle ju nästan knäppa en själva. Selfie time! Men får vi snå selfien som du tog där ute, Lasse? Ja. Då snor vi den. Ja, men det gör vi. Ja, absolut. Då lägger du ut. Sharing is caring. Sharing is caring. Ha det gott. Ha det. Hej då.